Ja, Vad vi ska prata om, arbetsplatser. Ja, nu ska vi prata om en riktig arbetsplats. Jag ska visa det alldeles strax. Theréns, ja, vi är samhällsbyggare. Alla de här olika tjänsterna ni ser här det är saker som vi håller på med på Turens. Och vad som är så fantastiskt kul att jobba på Turens är att vi är ett innovativt företag. Säga. Alla pengar vi tjänar, i och med att vi är en stiftelse, i princip går till forskning och utveckling. Så i princip hela min lön, det jag får från Turens, är forskningspengar. Ja, vad har hänt då? Jag håller ju på med fastigheter och förvaltning. Jag brukar visa den här bilden nu för dig. 69 var vi på månen, 72 slutade vi åka till månen. kan man undra varför vi gjorde det. Det var det roligt längre. Men tekniken kommer så långt att vi visste vad vi behövde veta om månen. Men hur ser det ut på våra fastigheter då? Ja, det är så där det ser ut i vår källare, oftast. Det är en hög med papper, ritningar. Är vi digitala så är det att vi har en CD-skiva. Den kan vi försöka stoppa i alpaden om vi vill. Kvistar kanske? Det är det här vad vi står inför. Och det måste vi göra någonting åt nu. Och det börjar bli akut. Och det man kan säga kort det som har hänt nu senaste halvåret är att vi har pratat BIM, alltså byggnadsinformationsmodeller, digitala modeller, tio års tid. Men sista halvåret har vi börjat prata om något som alla andra pratar om, digitalisering. Då slutar det här vara en förvaltningsfråga och blir en ledningsfråga. En VD-fråga. Då börjar det hända någonting. Vi pratade inte om digitala bostäder förut. Ja, hemma, alltså smarta telefoner pratade vi om. och Jag var digitaliserad. Men varför ska vi bara måla om miljonprogrammet? Få nya köksluckor? Vi ska ju bygga smarta hem. Eller hur? Vi ska ju bli något nytt, det ska bli något fräscht. Och fräscht är inte bara nymålat. Så att branschen rör sig, och det rör sig fort nu. Nu går tåget. Nu gäller bara att välja vilka kompisar vi ska med oss på tåget. Så allting kommer digitaliseras egentligen. Alla processer från start till mål. Hela alltså livscykeln av en, av, kring en byggnad. Jag ska jag gå in på det här, jag kommer skicka med de här bilderna sen så får ni läsa själva. Men tåget går. Och egentligen är det här inget nytt, men vad vi gör nu för att vi skulle förstå, för att skulle förstå, varför skulle och varför jobbar vi med det här egentligen, det är att tillsammans med Intel och IBM och numera även faktiskt Microsoft så installerade vi tusen sensorer i vårt hus. För vi vill förstå, vad är Internet of Things? Vad kan det ge oss? Och det här, den här utvecklingskurvan, den känner ni igen. Den här är ju, så länge jag har varit i arbetslivet så har den här funnits. Det är bara att den är olika former hela tiden. Det är att de nya komponenter. Ja, vi kopplar upp Internet, vi pratade om Wild Web förut. Och alla de här olika, nu är de som är med i stället och föder den här informationen. Så vad vi gjorde var att... Vi tog byggnadsinformationsmodellen, sensorerna, och kunskapen kring våra hyresgäster, det vill säga jag själv. Hur mår jag på jobbet? Vad gör jag på jobbet? Vi analyserar datat, olika informationslager. Sen stoppar vi in det här i någonting som heter Watson. Hur många vet vad Watson är här inne? Ja, då har hälften någonting att göra när de kommer hem då. Sök Watson. Det är alltså en kognitiv analysmotor som IBM har tagit fram. Otroligt häftig. Vad den gör är att den inte förstår vad den tittar på. Den tittar bara på mönster. Så när den undersöker till exempel cancersjukdomar, så vet den inte att det är cancer den letar efter. Den tittar bara på mönster. Och sen då kan vi då få massa coola resultat kring det här. Då. Så vad vi gjorde var att vi tog ett antal arbetsplatser, vi mätte närvaro och vi mätte även energiförbrukningen på arbetsplatsen. Fanns det en korrelation mellan att jag var där och jag var inte där, på min energiförbrukning. Och jag kan säga att det gjorde det. Vad vi konstaterade var att ja, vi förbrukar energi på min arbetsplats, fast sänkte inte där när jag kom på morgonen. Jag förbrukar lite mindre energi när jag går på möte eller går hämta hämtar en kopp kaffe. På lunchen likadant. Men det märkliga var att min energikonsumtion gick inte ner särskilt mycket som ni ser på för och eftermiddagen. Det var bara på lunchen, när jag var lite duktig och kanske loggade ut min PC, som den faktiskt sjönk. Och sen på eftermiddagen så vart det inte noll. Så vi grävde lite djupare i det, varför ser det ut så här? För? Och alla de här olika blå bollarna ni ser, det är alltså energikonsumtion som är mer än 10 mW per sensorsändning. Och där inom den gula ringen här så är det då när jag är på plats. Sen tog vi bort alla händelser när jag inte var där. Då fick jag kvar de här som är här borta. Ringarna ni ser här uppe. Och det resulterade vi kunde få fram att 40 procent av Energin som förbrukas på min arbetsplats förbrukas när jag inte var på där. Kan jag fundera, Varför är det så? för? Och problemet med den här värmen... som vi för det blir värme. Energi som jag inte använder blir värme. I och med att det är ingenting, jag får ingen skärm som lyser, utan det blir värme. Det måste jag ju kyla bort sen. Så det är inte nog att jag förbrukar 40%, jag måste kyla bort det här också. En annan sak som vi upptäckte var att det här med luft det är ju superintressant. Så vi mätte CO2-halten. Och Till vår stora förkkelse så hade vi, vi mötte ett speciellt rum här. Och så mötet började klockan tio. Redan klockan elva så var vi över ett, 1500 ppm. 1000 ppm. Då börjar min hjärna inte riktigt funka som den ska. När är med 1500, då är, det egentligen, då, då är det verkligen dags att gå ut. Vi fick tag i en undersökning från Howard som vi visade då din kognitiva förmåga versus CO2. Så vid 1000 ppm, då funkar din gärna ganska schysst. Men börjar du närma dig 1300-1500, de här gula trianglarna vi ser här, så ditt strategiska tänkande och din informationsanvändning, den rasar dramatiskt. Då kan vi konstatera här sitter det nio stycken ingenjörer av 800 1200 200 spänn i timmen och en kapacitet på 0,2. Är det en bra lösning? Nej. Bra, vi trycker på knappen vid dörren som står ”Forcerad ventilation”. Problemet är att vi nyttjar redan 97 procent av våra kapacitet av ventilationssystemet. Så det här är bara en glädjespridare. Liksom. Ja, men nu är den igång. Med hjälp av IoT börjar vi alltså fatta hur, hur, hur använder vi rummen, när använder vi rummen? Kan jag då dra en slutsats där? Ja, jag borde ha en röd lampa som lyser. så att Alla beslut över 1200, de är ogiltiga. Vi måste ju bara lära oss det, vad är det faktiskt vi är för miljö vi är i och vad använder vi informationen till. För Kan jag erbjuda till fastighetsägaren? Kan jag säga så här, att du kan nu erbjuda en SLA till dina hyresgäster? Allt som är att över 1200 i de lokala behöver du betala hyra för. Alltså hitta andra... Vi var inne på den här affärsmodellen förut. Hitta andra affärsmodeller än att det är hyra per kvadrat. Det säger ju ingenting. Det är ju kvaliteten på den kvadratmetern jag hyr som är intressant. Det är det jag vill betala för och det kan jag till och med att betala mer för. Kan jag, vet jag att de här producerar 100 av sin tid? Ja, det är värt någonting. Men det är definitivt inte värt någonting om de är nere på 20 nivån Då kan de lika göra någonting annat. Och det som var som mest är intressant, här, den bilden finns inte med här, det var att om vi öppnar dörren till rummet, vilket är en bra lösning, så börjar ventilationen, alltså värme kyla, inte fungera. För då plötsligt stör jag ju balansen i, i, i kylsystemet. Så lösningen var inte att jag kände att jag öppnade dörren. För då blir det varmare i rummet. Och det tycker jag är obehagligt. Men när jag är kvar i rummet så har jag sämre CO2 än när jag öppnade dörren. CO2-halten blir bättre. Men temperaturen stiger. Så det, här, det är en konsekvens av det man lär. Sen vill jag bara visa en bild till. Jag nämnde samarbetet med Microsoft. Det här är Microsofts huvudkontor i Kista. Det är ett antal sensorer då som mäter närvaro och fuktighet och energi. Där kan man då bygga olika typer av heatmaps. Så alla verktyg finns ju för att göra saker. Det är en Power BI med en Azure-plattform som vi håller på att bygga ut också. Och bara för att lära oss att förstå, så det här kan ju ni ju ha på din... Om ni, ni loggar in på din Office 365 på morgonen så har ni en dashboard. Så här. här är min fastighet. Eller här är de lokaler jag sitter i. För att få in dashboard direkt. Hur faktiskt mår de? Kan jag producera idag? Ja, ja eller då. Jag tänkte stoppa där. Var är i tid då eller? Kanon. Tack Per. Per Bjellnes. Då så. Ja, då viftar en person ut ute på kanten där. Jag, bara en snabb fråga. Du sa att ni var Tyréns som samhällsbyggare. Mm? När kommer du att säga att turens är digitala samhällsbyggare? Nu. Okej. Okay. Okay. Och chefen hemma är med på det? Liksom, att det... Eh, nej, men alltså, Jag vet inte hur många ni känner till Ulrika Franke, men alltså, varje gång vi pratar så pratar vi digitalisering. Bra. Alltså, vi måste prata digitalisering. Bra. Det finns liksom inga alternativ. till digitalisering. Då räknar jag med att jag ser detta på hemsidan när jag går in om en vecka. Digitala det där med samhälls... digitala format och digitalisering vet jag inte om de hänger ihop. Men... Varsågod. Ja. Hej, Kenneth heter jag. Hej. Jag har samarbetat med antal fastighetsföreningar i, eller fastighetsföreningar fastighetsägare i UME mm. Och där har vi väldigt stora problem med säkerheten mm. för de här fastighetsstyrningarna. Har ni tänkt någonting på den delen? Fastighetsstyrningars... Alltså, BMS-system pratar ja. om, eller? Ja. Jag ska, säga så här, jag ska träffa både Snyder och Siemens nästa vecka. Vi ska okay. prata, prata just de här frågorna. Alltså, koppla... Vad vi egentligen vill bygga det är en digital modell. En digital kopia på din fastighet. Nu de tänker jag det här huset. Och så var vi inne på gamification. Så gör vi en digital modell på den här. Och där finns all din information. Men självklart måste säkerheten vara uppkopplad alltså på rätt sätt. För att det, det här är ett problem. för att Problemet med, med bms systemet är att de är ganska proprietära deras så att säga, informationsformat. Och ska byta den med min värld, min IOT-värld, då måste vi hitta nycklar som passar ordentligt. Ja. Det, det, är en jätte, det är en superintressant fråga. Ni får utreda den närmare. Jag tackar dig, Per.